Hej hej och mycket välkomna till Sundsvall, till Bergsåker och årets stora travhelg. Ikväll så är det E3-final i storklassen, den korta finalen. Minns ni förresten hur det såg ut i fjol? Favoriten Passionate Kemp såg ut att vinna loppet, men så kom Needles and Pins och det blev en stentuff duell. Och när krutröken hade lagt sig så var det Needles and Pins som stod som segrarinna. Och i och med det så vann hon både den korta och den långa E3-finalen. Årets favorit Joy Oz kan göra om den bedriften. Björn Goop, tror du att hon fixar det? Ja, men vi vet som håller på med trav att trav är trav och alla kan förlora. Men hon har gjort det väldigt bra hittills, så att förutsättningarna är de rätta, men motståndet är bra. Senast så höll det faktiskt på att bli förlust, knapp seger. Ja, precis, och det talar ju ännu mer för att det kan bli en förlust ikväll. Jag får lite grann att ta på mig senaste starten att inte jag drog på lite tuffare utan och bjöd in kanske lite för enkelt helt enkelt Torbjörns häst. Men den var väldigt bra och kommer med bra resultat innan, så att det är en häst man inte ska underskatta heller. Formmässigt, är formen så bra den kan bli på Joy Oz? Hon visar inte så mycket i träning, hon tränar bara regelbundet och visserligen ligger hon alltid bra i puls och så sätt, så att det, allting verkar ju bra, va? Men man ska ändå inte ta ut något för givet. Björn Goop och Joy Oz dyker upp i V5s tredje avdelning, men redan i den första V5-avdelningen får vi ta del av Toppsport och Bergsåkers kelgris Bellman Töll ska försöka vinna, men han kommer att utmanas av han som vann Bergsåkers Sundsvall Open Trot förra året, nummer ett Infant Dubosset. Ja, givetvis så är Bellman Töll Ulf Olsson ute efter ledningen. Det är ju en startraket vi pratar om, men inifrån öppnar också nummer ett Infant Dubosset bra. Men så kommer han då, hemmahästen Bellman Töll, swish sa det och så satt han där. Ja, ett mycket väntat scenario och nu kommer naturligtvis Ulf Olsson att få bestämma loppet. Och, ja, det var det här vi befarade eller visste på förhand. Det är sexan Luxury Oz som då har landat utvändigt ledaren sen i andra spår där bakom nummer 5 Simb Zipper, ryggledaren ettan Infant Dubosset kommer strax upp mot passering 500 meter och det är favoriten i hemmahästen Bellman Töll som har haft ett kanonår som anför. Första 500 har travats på kilometertiden 1.07,6. Ja, det tror jag vi ska ta med en nypa salt, för det såg inte ut att gå riktigt så snabbt. Betydligt långsammare kan vi definitivt se att det går just nu. Som tre utvändigt där finns nummer två Pirate Copy, följs av nummer åtta Jade Mac Oz, längre ner i andra spår nummer tio Cricks Hurricane. Som tre invändigt där sitter Korean Sunset, bakom där också nummer fyra Aces De Gaulle, avslutar sen invändigt gör nummer sju Black Giant. Bellman Töll i ledning, han varvar på kilometertiden 1.12, fortsatt tufft tempo åtminstone på den officiella tiden. Ja, och Bellman Töll, han ser verkligen ut som en rund miljon när de ger sig in i slutsvängen. Det ska bli intressant att se om Ulf Olsson väljer att köra undan och ge Örjan Kihlström luckan med Infant Dubosset. Den hästen kan avsluta bra. Vi ser nu att luckan håller på att komma in i slutsvängen. Det är tvåan Pirate Copy som attackerar nerifrån kön. Luxury Oz finns utvändigt med tre Bellman Töll, bakom där nummer ett Infant Dubosset. De hinner för upplopp. Ulf Olsson, han sitter bara och bevakar fältet med nummer tre Bellman Töll. Infant Dubosset finns där bakom honom och så avslutar nummer två Pirate Copy bra mitt i banan. Luxury Oz är trött, men det blir favoritseger. Han får sträcka ut sista biten. Bellman Töll fixar det hela med Ulf Olsson. B5s första avdelning till Bellman Töll och Ulf Olsson. Det är ett härligt skick du visar upp din adept ikväll. Ja, idag var han riktigt läcker att köra, så att, ja, det var en fröjd då. Hur har du gjort för att få honom i så bra skick efter Finlandsvistelsen? Han inte var på topp. Nej, han var inte riktigt bra där och det är klart att Hagmy gjorde ett följt godkänt lopp. Men vi kollade upp han efter det där, han var inte riktigt fräsch i sina ben, så att det var fräscha upp han och sen har han tagit lugnt. Och sen har vi jobbat på några veckor och ja, nu verkar som formen sitter där igen. Känns som att han kan härja rätt friskt i gulddivisionen i höst och vinter om han får vara fräsch. Ja, jag tycker det. Han har ju visat att han duger om sammanhangen. Ja, löpglad är han Bellman Töll som vann årets sjunde seger för nummer ett Infant Dubosset och tvåan Pirate Copy. Innan oddset 1.26 och segertiden bra 1.12,8, men det var alltså lite för bra tid som officiellt visades under loppet. Utgångsvärdet på V5-man då, 9 kronor. En V5-man som ikväll har omsatt drygt 3,3 miljoner.
Nu är det dags för kallbloden inom V5. Och som så många gånger tidigare så är det Jan-Olof Persson som sitter bakom favoriten. Och som så många gånger tidigare så är Järvsö Faxe inblandad. Här är nämligen far till favoriten i V5s andra avdelning, nummer 2 Faxe. Tittar man lite närmare på favoriten 2 Faxe så är han mycket lik sin far Järvsö Faxe. Faxe, han har vässat formen i 2 supersprintlopp. Relativt bra ut från start, men inte alls lika rask som nummer 3 Mirka, den norska hästen som tar hand om ledningen. Utifrån kommer 5 Fjeldars Nikita och längre ut också nummer 8 Alsaker Knäkten som då kommer att landa utvändigt till nummer 3 Mirka. Och Jan-Olof Persson just nu som 5 med favoriten 2 Faxe. Ja, han har kommit iväg bra för att vara Faxe och öppnat klart mycket rappare än man brukar göra. Han har sista biten till slut och hajtat perfekt slagläge i andra par utvändigt. Så sticker han direkt när du säger det. Nu är han på gång, Jan-Olof Persson med favoriten. Örjan Kihlström dämpade tempot där framme med nummer 3 Mirka. Kommer nu att få favoriten på utsidan. 500 meter som har travats på tiden 1.26,1. Bakom ledaren där finns 5 Fjeldars Nikita. Sen invändigt nummer 1 Jolatösen avslutar invändigt och gör nummer 10 Buster BJ. 2 Faxe då först i ett andra spår. Ja, det var ingen position Persson var rädd för. Nej, han valde den positionen som du säger när Örjan Kihlström är på själaloppet. Den som får loppet i och med att Faxe gick fram och tog döden, det är faktiskt nummer 8 Allsaker Knäkten och Roger N. Olsson som faktiskt har slagit Faxe för inte så länge sedan. Sitter andra utvändigt bakom där nummer 9 Paul Fritte. Så ser vi också nummer 7 Rigelpil och på gång då nerifrån kön Lars Lindberg med nummer 6 Håke Kvick. Varvet inte fortare än 1.28,3 via tredje spår nummer 6 Håke Kvick, men det är 3 Mirka som gör sin första start på 5 månader som har nummer 2 Faxe på utsidan och så galopperar då Lindbergs hästar ut i spåren. De är inne på slutrundan och det ser ganska odramatiskt ut. Ja, det händer inte så mycket. Den som får ta första initiativet är förmodligen Roger N. Olsson och nummer 8 Allsaker Knäkten. Vi är inne på den sista bort till långsidan. Först ut och leder till attack nummer 9 Paul Fritte. Och då sitter han kvar, Roger N. Olsson, med nummer 8 Alsaker Knäkten. Förvånande. Ja, antingen bedömer han inte den hästen i tredje spår som något allvarligt hot eller så har han inte någonting mer att köra med. Jag tror att han spelar högt och hoppas på lucka till slut. Mindre än 500 meter kvar till mål. Fortfarande så är det nummer 3 Mirka som leder loppet. Det är nummer 2 Faxe på utsidan i tredje spår. Nummer 9 Paul Fritte, det är inte fritt framför nummer 8 Alsaker Knäkten. Strax bara upploppet kvar, grejer favoriten det här. Ja, jag tror han gör det. Jag tror Jan-Olof Persson mer är koncentrerad på att hålla inne den i rygg. Han ser ut att ha lite grepp på ledaren. Kommer in för upplopp, det är nummer 3 Mirka där invändigt. Det är nummer 2 Faxe som finns utvändigt. Han har inte kopplat greppet än, men Persson sitter ganska still där i vagnen. Där bakom fast nummer 8 Alsaker Knäkten, men det är nummer 3 Mirka alltjämt där på innerspåret och han tar sig inte förbi nummer 2 Faxe utan det är istället den norske nummer 3 Mirka som i dåligt trav vinner det här loppet för Örjan Kihlström. Ja, vi var nog många som trodde att Faxe skulle greja det här och vinna loppet. Men vad var det egentligen som hände, David? Ja, det trodde nog Jan-Olof Persson också, för han satt lugn genom hela sista sväng och lät nummer 3 Mirka styra och ställa lite grann innan hon svängde in på upploppet och 3 Mirka gjorde ett speedryck som Jan-Olof Persson inte hann hämta ikapp helt enkelt. Han körde mot fel häst i sista sväng. Norska Mirka och Örjan Kihlström vann före favoriten nummer 2 Faxe och nummer 9 Paul Fritte. Oddset 4,08. Segertiden 1.27,3 och V5-värdet nu 29 kronor. Ja, nu har det blivit dags för kvällens höjdpunkt. E3 storfinalen handlar det om. Ja, när det vankar storlopp är det som vanligt Stig och Johansson på plats. Med nummer 3 Lotus Chick ska han försöka ge storfavoriten nummer 2 Joyos en match. Stig, hur lägger du upp taktiken för att lyckas? Ja, hon måste ju få lite hjälp naturligtvis med att dels kanske att inte Joyos är på topp då. Och att någon annan jobbar lite grann mot henne också. Annars så blir det svårt att slå henne, det tror jag. Ja, Stig och Johansson och Lotus Chick är andra hans favorit, sträckad på 13%. Har invändigt om sig den stora favoriten 2 Joy Ås.
415 000 kronor till segrarinnan i E3:s storfinal. Det handlar om 1640 meter och där släpper bilen fältet och favoriten är nummer 2, Joy Ås, är mycket snabb ut och så galopperar hon. Galopp också på nummer 5, alltid VG. Ja, vad var det som hände? Ja, vilket antiklimax. Det vet man ingen för staten med Björn Goop. Favoriten har galopperat och det galopperar till höger och vänster, även nummer 1, Etienne galopperar. Och så är det helt plötsligt Lasse Lindberg med nummer 7, Enjoyage, som sitter i ledningen. Men vilket rumphugget fält! Ja, det blev ett väldigt stort antiklimax. Och när så här bra hästar, när det är så många som galopperar, så är det nog banan som är boven i dramat. 500 meter alldeles ensam är nummer 7, Enjoy It, en 11,2. Det är nummer 3, Lotus Chick, andrahandsfavoriten då, som glider ut framför nummer 2, Joy O, som är tillbaka efter sin galopp. Sen invändigt nummer 8, Jim Jam bakom där också. Nummer 6, Knife Town Queen. Även nummer 4, Patricia Deling, har gjort bort sig med att galoppera, men favoriten är med, andra utvändigt. Absolut, och det här rör sig om en undantagshäst. Att de ska vinna E3-finalen med galopp, det kanske är för mycket att begära. Lotus Chick är väldigt bra i det här läget, men kom ihåg, Joy O, det är en undantagshäst. Nu pressar Stig H. Johansson rejält på ledaren och det är med 3, Lotus Chick, som övertar ledningen i en 13,0 första rundan. Och då kommer då favoriten nummer 2, Joy O, upp utvändigt. Vi har andrahandsfavoriten och favoriten och det är de två som lämnar det övriga fältet. Ja, vi kommer att få se en härlig duell där sista 400 metrarna, men det är fortfarande fördel Stig H. Johansson. Ja, nu måste hon vara mycket, mycket bra nummer 2, Joy O, för att avgöra det här. Han vilar lite grann där bakom. Det är Stig H. Johansson som kommer först in för upplopp med nummer 3, Lotus Chick. Det är nummer 2, Joy O, som finns som tvåa. Stig H. Johansson kikar över axeln. Han har koll på det hela. Joy O kommer att förlora. Det är nummer 3, Lotus Chick, som drygar ut sitt försprång och kommer att vinnas E3:s storfinal. Stig H. Johansson nummer 3, Lotus Chick, Joy O tvåa i loppet och bra avslutande Elvarsson Phil 3. E3:s storfinal till Stig H. Johansson, Lotus Chick. Stig, du vann, men kanske inte på det sätt som man hade kunnat tro på förhand att det skulle gå till. Nej, det är inte normalt att så många fina hästar hoppar bort sig naturligtvis. Det är ju högst ovanligt, men så är det ibland. Det ingår ju i den här tävlingsformen att också sköta sig och hålla sig i trav. Det var en strulig inledning. Var det någon fara på din kant? Ja, jag tyckte hon kändes osäker också, för de hakar ihop rejält direkt i startögonblicket och det small till också rätt rejält. Hon blev rädd utav det, så att det var väl inga stora marginaler. Hon kunde också gjort bort sig. Sen 1100 meter från mål så går ut i andra spår och bjuder därmed Joy O på en perfekt rygg. Orolig i det läget? Nej. Och sen över upploppet så satt du bara och finåkte, såg det ut som. Ja, hon gick ju undan väldigt lätt och... Ja, men hon hade ju naturligtvis fått serverat också, men hon är bra tycker jag. Vad blir framtiden för den här fina treåringen just nu? Ja, det får bli de här treårsloppen för stonen naturligtvis framtiden. Det finns ju också Bryderskran att köra i fortsättning, så att det är gott om bra möjligheter för henne. Och du kan lägga till E3 storfinal till din redan digra meritlista. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Tack. Inga träd växer till hemmen tyvärr. Björn, galopp med Joy O, berätta varför. Ja, hon var lugn och fin. Det var lite rörigt innan start och att hon sa ju aldrig 30 sekunder, men hon skötte sig perfekt i det och det var inga problem. Och sen gick starten och hon öppnade bra första stegen, men så tyvärr så klippte hon på sig med sitt ena framben på ena bakbenet och därav slog ihop och galoppera. Finns det någon orsak till att de så att säga slår ihop och galoppera? Ja, man kan ju liksom bedöma det på olika sätt, att balansen inte stämmer eller någonting, men hon har gått med samma balans hela tiden och det kan bero på banan, det kan bero på olika omständigheter. Vi har ju självklart en kontroll så att ingenting är fel på henne, men i övrigt får man väl acceptera att hon kanske inte hade den riktigt toppen dag idag. Ja, andra förlusten i karriären för Joy O. Lotus Chick, Stig H. Johansson segrade, Joy O tvåa och Jean-Fi blev trea i loppet. Oddset är 4,08. Segertiden ett nytt banrekord, 1.13,2. Tvillingoddset 3.21 och VFN-värdet nu 133 kronor. Dagens dubbel återstår. Det är dags för dagens dubbel och det kan vara dags för mer Stig H. Johansson, för han kör favoriten nummer 3, Sara Lou Hanover. Kommer väl inte att kunna vara med från start eftersom hemmahästen utvändigt nummer 4, Elisi, är mycket rask i startögonblicket.
Ja, och Stig och Johansson kommer naturligtvis att få problem med att svara ut det med 4 LSI i första biten. Och spetsstriden är ju som bekant väldigt avgörande i de här korta loppen. Strax släpper då bilen iväg startfältet här och det är en mycket, mycket jämn start. Invändigt så är det nummer 1 Synjo Actress, utifrån då nummer 2 Minette Gel och nummer 4 Elisi kunde inte alls vara med i startrusningen direkt. Ja, kommer du fram utvändigt ledaren? Stig och Johansson vill vara med och ha ett ord i laget där om Torbjörn Johansson skulle släppa ledningen. Han verkar vara intresserad av att köra nummer 2 Minette Gel i spets. Definitivt för Per Lindroth utvändigt. Han får vika spöet bakåt och ge sig. Minette Gel är det som leder här ur den första svängen och mäster Stig och Johansson. Han har ju fått en bra position som han vill göra någonting åt. Ja, men å andra sidan kan han nog sitta där utvändigt, för då har han ju värsta konkurrenten innanför sig och kan på det sättet kontrollera loppet från positionen utvändigt om ledaren. En bit under 1.10 öppningen, första 500. Det är nummer 2 Sara Lou Hanover som då finns utvändigt ledaren. Bakom där nummer 3 Virana Lady. Nerifrån kön kommer då attack. Det är Åke Svanstedt som är på gång med nummer 7 Ice T-Nick. Det går raskt när de kommer upp här mot passering ett varv. Jag noterar också att Örjan Kihlström sitter kvar som andra häst i andra spår. Han vill spara speeden på nummer 5 Virana Lady så lång tid som möjligt. 1.12 första rundan på 10-årige Minette Gel. Det är en stållady lite grann. Ja, Stig och Johansson har kontroll därifrån. Han sitter på loppet med nummer 3 Sara Lou Hanover. Och ja, i det här läget så kör Stig och både 1, 2 och 3 hästar faktiskt. Fast bakom ledaren där finns nummer 4 Elisi. Nummer 5 Virana Lady söker lucka, kommer att komma här vid upploppets början med nummer 3 Sara Lou Hanover som då kopplar grepp och invändig häst. Där bakom finns Örjan Kihlström med nummer 5 Virana Lady som då försöker att attackera. De är på väg här in mot mål. Det är nummer 3 Sara Lou Hanover. Det är nummer 5 Virana Lady som kommer upp utvändigt, men det är mäster som gör det igen. Favoritseger nummer 3 Sara Lou Hanover som vann före 5 Virana Lady och ettan Synjo Actress. Oddset 1,77, segertiden 1,13,5 och V5-man är nu värd 147 kronor. Vi tar en titt på eventuell utdelning vad det gäller V5. Vinner favoriten nummer 15 Socker Vad den sista avdelning, då blir det blygsamma 150 kronor. Mest ger det om nummer 10 vinner. Och på dagens dubbel, samma där, vinner 15, 3 och 34. Mest ger det om 10 vinner nästan 650 gånger insatsen. Ja, det är dags för avslutningen, ett stejerlopp. Och det är Åke Svanstedt, hemmasonen, som kör favoriten Socker Vad. Stoet som har 2 raka set, segrar som hon tagit på ett imponerande sätt. Ja, verkligen. Hon har hittat tillbaka till den här fina formen som gav henne flera framskjutna placeringar i våras och ser otroligt fin ut för dagen. Strukna här, det är 3 och 11 och 15 Socker Vad. Hon har 3 tillägg att plocka in. Så ger de sig ut på styrkeprovet. Det är 2:an XYZ Able som jagar ledningen. 1:an Cesar Ariba följer, så är det nummer 5 Love Forever som är uppe som 3:a. Och ja, det är långt fram för favoriten nummer 15 Socker Vad som tappade lite i starten. Ja, har faktiskt släppt 10-talet meter till den som stod på samma startvolt, nummer 14 Superlight och Jörgen Westholm, som dock befinner sig en bra bit efter fältet. Ja, ni ser inte favoriten i bild än. Tog det väl dröja lite grann innan Åke Svanstedt och nummer 15 Socker Vad kommer upp i kontakt med fältet. 1.18,6 öppnas 500 meter på och fortfarande så ser ni inte favoriten i bild och det händer lite grann i loppet här. Ja, positionen är inte intagna och att det blir körning där framme i täten är naturligtvis något som gynnar tilläggshästarna. Hajson är det som har glidit fram till ledningen för Patrik Wickman. Det är 2:an XYZ Able först i ett andra spår, nummer 8 Black Flyer, bakom där nummer 7 Filip Kuse. Så följer 9:an Giant Green, bakom där Robert Berg med 12:an CL Blue Pellini och hon har kontakt nu nummer 15 Socker Vad. Det är 14 Superlight hacket framför. Men hon är sist och då sticker Robert Berg. Ja, han tar ett initiativ mitt i loppet precis när Hajson
förmodligen tänkte börja pulla upp tillställningen lite grann, och Robban kommer smärtfritt fram utvändigt om ledaren. Första varvet travades på kilometertiden är 19,0. Då är det stoet nummer 12 CL Blöpelini som då har hamnat först utvändigt. Ett av två ston i det här loppet. Sockervad är den andra och hon finns fortfarande sist djupt nere i kön för Åke Svanstedt. Just nu lite stilt i loppet. Ja, och det verkar inte som att Åke riktigt vågar avancera riktigt ännu, utan han avvaktar ett tag och tempot är framme. Det ser Patrik Wickman till att hålla uppe rätt ordentligt. När tror du han kommer med favoriten? Ja, jag tror han kan inte sitta kvar så väldigt mycket längre tid, men samtidigt som sagt så håller Wickman ett rätt hyggligt tempo i ledningen. Han kan avvakta ett tag till. Och då ser vi att från jumbo-position så var han på gång, grönkusk. Det var en annan grönkusk där framför, nummer 14, Superlight, som satt kvar när Åke Svanstedt styrde på med Sockervad. Hajson är det som leder, strax bara ett varv kvar. Det är CL Blöpelin, 12:an, som finns utvändigt bakom där, nummer 8. Black Flyer, så ser vi nummer 4 Tornado Star, så följer 9 Giant Green ut i spåren, favoriten nummer 15 Sockervad, med där bakom då nummer 14 Superlight. Vi är inne på slutrundan och nu går det betydligt raskare. Ja, det är fortfarande Patrik Wickman som väljer att hålla ett högt tempo. Det ska bli en intressant skede nu i loppet. Hur fort kommer Sockervad att gå på den sista bort till långsidan? Ja, hon kommer här och ni ser att hon går fort. Sköljer kommer fram utvändigt och Hajson som har problem nu 500 meter kvar. Det är nummer 15 Sockervad som då glider till ledningen, men nummer 14 Superlight följer bra. Ja, och vi vet att den här lilla knatten kan avsluta, och det är Sockervad som har fått göra hela jobbet i loppet så här långt. Då ska vi se om Westholms häst kan utmana här sista biten. Sockervad leder här vid upploppets början. Var ju faktiskt lite påtänkt för Swallow Open Trot. Ja, och hon hade nog inte skämt ut sig där, för hon verkar vara ett fint lopp, men skämt ut så hade något Superlight gjort heller, för han verkar ha hittat formen. Två hästar här på upploppet. Det är Sockervad 15 på innerspåret. Det är nummer 14 Superlight som utmanar. Sockervad, Åke Svanstedt, 14 Superlight, Jörgen Westholm. Men det blir favoriten, det blir Åke Svanstedt som vinner på sin gamla hemmavana med Sockervad. Ja, Åke, att du vet om vart mållinjen ligger belägen på Bergsåker är kanske ingen hemlighet, men ja, du hade tydligen berättat det för Sockervad också. Ja, hon svarade ärligt på Superlight, men jag fick ju lyfta med rygg, men när han vek ut så svarade hon bara. Hur orolig var du runt sista svängen när du såg att det var just Superlight som satt i rygg på ledaren? Ja, det var ju sämsta hästen som skulle ligga där, tyckte jag, för han är ju värst emot. Så det var ju oroande, men ja, hon svarade ärligt. Ja, en hyllad segrare här på Bergsåker, hemmasonen Åke Svanstedt, Sockervad som vann före nummer 14 Superlight och nummer 5 Love Forever. Oddset 1,57, segertiden 1,14,8. Här ser ni då den kompletta V5-raden. Gott om treor och så avslutas det med 15. Utdelningen 150 kronor och dagens dubbel. Kombinationen, favoritkombinationen 3-15 ger 3-34. Dags att summera. E3-finalen blev rumpuggen. Ja, den blev lite rumpuggen. Dock ingen skugga över vinnande Lotus Chick. Och jag tror vi har sett en ny stjärna tändats på den himlen. Och Sockervad var ju bara så bra. Ja, som vanligt. När hon är bra så är hon riktigt bra. Det är en härlig inställning i den här hästen. Högklassig sport imorgon här på Bergsåker. Anledning att besöka eller att lira? Ja, hur låter det med Järvsöfax E3-final och Gide Palema? Och vem vinner E3-finalen? Ja, det tror jag Jaded gör från start till mål med helstängt huvudlag. Okej, tack för oss. Tack, tack.